The flow is even and stable. Så nu har jag löst det problemet. Ja, men det tog lång tid för mig att räkna ut vad jag... Det är romerska siffror och jag... Vår klocka i vardagsrummet består enbart av romerska siffror. Det är svårt att fatta, särskilt när det blir sådana jag högre så som det går till 50. Men nu ska vi se, nu ska vi se. Hoppas detta funkar. Yes, nu har vi gjort det. Satt igång maskineriet. Oj, oj, oj. Nu kommer Shadowen och cursar hela stället. Här också av en skit. Så äckligt. The strange little friend of him, but it was also the only one which offered some comfort. Okej, okay, ska vi dit? Oh! Men är det ju mycket kärv och kursa fucking alltihop. Se, du kan inte gå tillbaks. Ja, du är som nu typ om... Aj! Om ni spelat just syns du inte att jag... Den har då spelats relativt tidigt in i spelet. Nu ska vi se här. Stäng. Så drar vi spaken. Nej, fan för det puckar bara några stort för etchings and catcher. Nej, det är för kring så att jag kan inte göra en avgörelsenhet. Yes! Nu ska vi se om vi ska åka ner dit. Wow! Här händer visst många saker. Oj, vänta nu, vänta nu. Jag håller kärle på cursor i skissen också. Säg inte att den gör det. Annars har du kört här. Oj. Åh oh, nej. Du skojar, du cursor i skissen! Vad nu då? Åh oh, nej, kanske. Hjälp! Jag vill av härifrån! Ja! Jag har kraschat. Carefully treading the unknown land, he looked over his shoulder at the surrounding darkness. The altar of touch from the front of the is kind of not real. Descendant, ja. Oj, oj. Har vi åkt ner till fucking Agrippa? Oj, oj, oj. Det där tog hårt på mig. Ja, jag har faktiskt... Ja, jag har faktiskt inte kommit så långt att spela, så jag vet inte vad man ska göra nu. Nu blir det en sån här, ja, 100% blind playthrough. Flashback, Come, this way. Åh, det Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up. Dungeon? Very much so. Come, don't linger. Yes. Jag bara drar bort här, så ska vi få. Okej, den här kan vi lyfta. Husak, åh husan, det är skitäckligt här, nu ska vi se. Kan vi tända här? Jag får upp mig, det räcker länge nog. Oh shit, en brute! Åh nej. En brute har lagat honom, står här. Cell area 1. Min sanity låg nu bäst att jag står i ljuset. Men om jag satt att tänd så här. Okej, det är barn som har dött här. Tack för den. Vad finns här inne? Tinderbox, tack så mycket. Det här är bara en säng, en tom, obäddad säng. Eller typ, eller bädden det är. Det är säkert brodet som har stått upp dem. Nu ska vi se. Kommer ner i djupet. Och jag får mig. Nej. Jag får mig att det kommer en greger här. Greger här då. Hammare. Den behöver vi nog till någonting. Gud, Agrippa här i närheten. Men jag vet inte om det var köpst. Va? De här? Finns här inne. Och ja, tack för den. Ja, och en möglig limpa. Äckel. Shit! Bryt du så där borta?
tusan. Vi kan inte gå in. Jag såg han. Men vi kommer nog inte i närkontakt med han. Vi måste sätta oss här och lugna ner oss. Nu är vår säd skitlåg. Full på magattack. Så nu mår jag lite bättre. Ska vi gå upp hit. Shit! Varför gömmer jag mig på det sämsta stället för? Kom inte hit, Greger. Jag får skydda mig med en stol. Och just det, Grunten hade en tidigare design. Han såg ut som Grodan Boll. Så de bara, vad tog den andra? Här. En ring kan vi kasta på honom. Ett bra försvar. Och det är bara att sitta här och vänta. Okej, nu har han gått. Ja, nu kan vi fortsätta. Och nej, missade den låg. Nu är den skitlåg. Så jag kan inte tända. Jag kan tända. Cell area 2. Okej, vem? Grant är som har flytt. Och jag tack för den. Vi ser här då. It's locked, however. The lock is very cold and very weak. Ska vi stå blåsta med hammaren? Det här är gott. Så för den ser sned ut, okej. Något annat jag kan hitta. Här kan jag gå in. Chipper. Här. Where is she? Where did she go? Oh. No. I won't tell. I'll never tell you. You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there. Yep. Okej, var det den där tjejen som dog i storage eller? Jag finns här då? Nu! Greger är du här igen? Sitt. Okej, han är nära här. Jag ska kasta en limpa på honom. Limpa får bli mitt försvar. Oj, oj. Just är det där landet mina lärare var med där. Eller är det min kopas morsa? En hål. Det är ett hål här nere. Poison North Block och det är... Vi måste hamra upp, men... Jag vill inte göra det ännu. Så nu var jag bra och jag vet inte vad... Bara härifrån han kom. Tror jag. Kan titta ner lite. Nej, det är ingen särskilt där nere. Här må han. Här var han måste ha slått upp dem. Okej, nej, dit ni vågar inte gå. Där kan jag sätta mig. Så är det. Och här var härifrån jag kom. Det är de som har låst. Och nej, nu blir min kopa grinar igen. Där, hammer och shipper. Ska vi se, går och byta loss. Yes, det går. Okej, jag fyller på här nu, bara för att... inget annat viktigt här inne. Utan att skelett måste man ta det här. Jag ska gå tillbaka till Pris... Nej, det där kan gå in. Nu går de in. Annars bara var det... Ja. Jag är disorienterad, ska vi våga oss ner hit. Vi
blir låst. Jag borde städa det i good shape. Det kommer Brutus här igen. Shit. Som sagt, vi får nog ingen näringkamper med han. Nu ska vi se om vi kan slå upp hålet till prison. Kan vi? Yes, det går. Så. Nu kryper vi ner. Och så ses vi i nästa del i prison. Hej då.